Så jag börjar liksom bakifrån svansen och går via de två penisarna och anus upp genom den här stora liksom, och så fram till huvudet och känna bängan liksom. Visst är det fullständigt livsnödvändigt med humor och skratta och ha kul. Men varför blir det så här att när vi tjejer försöker vara lite skojiga ibland så blir det lite flamsigt och lite nördigt? Ta som på ett bröllop till exempel. En tjej ställer sig upp och håller ett tal. Ingen skrattar. En kille håller samma tal. Folk ligger dubbelvikta. Det här med kvinnor och humor ska vi reda ut i Leva livet ikväll. Välkomna! Och vad kan då inte passa bättre än att ha galenskaparen Kerstin Granlund här som är en av Sveriges roligaste kvinnor. Ni kommer också att få träffa astrologen Heike Vesa och han ska spå Kerstin om hennes kommande framtid. Artist ikväll, Regina Lund, välkommen. Tack så mycket. Nu ska vi se vad Kerstin Granlund gör när hon inte står på scen och ska vara rolig. Här sitter jag med Majvor, min ettåriga bullterriertik. Vi sitter här på ljugarebänken och tittar på havet emellanåt. Hon kan smaka på ljugarebänken också, vilket hon har gjort nu på hörnet här. Men annars är det lugnt. Hon är livlig, men just nu ganska lugn faktiskt. Nu får du åka hem om du vill. Så. Ha det så trevligt ikväll. Ja, jag får släpa hem åt andra hållet. Hej då, Majvor. Hej då, Mats. Med. Ses halv tolv. Nu sätter vi igång med arbetspasset. För timmarna fem eller någonting vad det blir när jag börjar nu. Så jag börjar väl med att sminka mera. Sätta upp håret och strumpa och sånt där. Och alla de här ska vara på någon gång. Så att nu är det ingen rast, ingen ro för en halv elva ikväll. Och det här är ju ingen BH alltså. Många tror det, men det är det inte. Utan det är en upphängningsanordning för ljudanläggningen. För ja, min ljudanläggning, inte hela, för hela teatern, utan för min ljudanläggning. Att det skulle bli krig. Nej, Oskar, det skulle bli regn. Jaså? Då får vi ställa in rävjakten. Ni kan väl dela ut paraplyer till rävarna. Du är så praktisk. Allt bra? Ja, det är jättebra. Ja. Vad skönt det där såg ut. Ja, jag längtar dit när jag ser det. Redan? Ja, det är hemma det. Ja. Du har valt att bo så där vid havet, lite utanför Göteborg. Ja, det är faktiskt en sommarstuga som vi byggde till för att vi kände att vi ville vara där mer och mer. Mm. Varför då? Jag tror att om man jobbar och har mycket folk omkring sig och det är lite hektiskt och så, att kontrasten är viktig. För man får en stor helhet av livet då. Jag tycker det är jätteskönt att bara ta det jättelugnt där ute. Saknar du inte storstadens impulser? Får du inte inspirationen där på något vis? Ja, nu har jag en liten övernattningslägenhet, lite fegt ifallat. Och den utnyttjar jag väl någon gång i veckan. Du behöver se folk så där. Ja, det är mest av praktiska skäl. För det händer ju att man jobbar sent och tidigt morgonen därpå. Och då är det jättebra att slippa pendla. Mm. Du har liknat dig lite grann vid tjuren Ferdinand. Mm. Kan du förklara hur du menar med det? Jag tror att jag är ganska bra på att sitta och inte göra någonting. Att njuta av att jag är ledig, jag behöver inte göra någonting. Inga krav, ingen som pockar på. Och så sitta och lukta på blommorna. Finns det någon korkräkt där du bor? Nej, det gör det tyvärr inte. Nej.
Men det är skönt. Ja, jag tycker det är fantastiskt skönt. Och det tror jag har lärt mig med åren. Att ta det lugnt och liksom stå för det. Att jag gillar det. Mm. Den här, ni har ju den här fina Maivor, hunden här som vi såg. Ja. Varför har ni valt just en bullterrier? Ja, det var min man Mats som hade sett den här rasen göra ölreklam i amerikansk tv. Och tyckte att det verkar vara en komisk hundras. Han åkte skateboard och... Hunden? Hunden, ja. Okay. Vindsurfa och... Ja. Så därför ni bor vid havet, hunden ska lära sig vindsurfa? Kanske det, ja. Det har vi inte tänkt. Men... Jo, visst är det en komisk hundras. Livlig och glad och väldigt egensinnig och snäll. Men räckte det inte för din man då att ha en komisk fru? Jag är inte så rolig. Jag är ganska lugn och stillsam. Ja. Du är det? Mm. Men hunden är desto roligare? Ja, livar upp enormt. Inte en dag utan skratt. Inte från hunden utan på grund av hunden. Vad gör hunden då som är så roligt? Ja, allt möjligt som man inte är beredd på. En gång hände det att hon stod på huvudet i soffan när jag gick förbi. Stod på huvudet i Vad soffan? Står ja, ryggen lutade visserligen mot ryggstödet så att hon fick hjälp. Men... Han hade fastnat i den ställningen och tyckte det var kul. Det är något annat. Jag jagar bollar, får bullisfnatt som det heter. Den här rasen får oftast glädjefnatt som gör att de bara springer allt vad de orkar. Och det är mycket kraft i hunden. Och det går rysligt fort. Och en stor gräsmatta är omotståndig. Man måste bara runt och så göra varv i luften alltså, och landa och springa vidare. Och inomhus så är det ju... springa och slänga sig i väggarna och mattorna flyger och det är rätt kul. Ni måste ha jättekul hemma hos er. Ja, ganska. Ja. Det är en man som du träffar. Han var ju med i ert gäng tidigt redan. Ja, han drog faktiskt in mig i den här branschen kan man säga. För han och Claes Eriksson var gamla kompisar och Mats spelade piano och då började ett litet samarbete på fritid där med studentspex och jag föll in i detta gäng så småningom, något svårövertalad men det har jag ju inte ångrat. Nej, det förstår jag. Mm. Hur kul är han då på en skala 1-10, din man? Tycker 7. Du? 7? Ja. Mm. Ja. Var det viktigt för dig att ha en rolig man? Jag tror att jag faller för roliga killar, ja. Mm. Det tror jag. Mm. Alltså jag måste ju säga så här, jag är lite avundsjuk på dig. Du jobbar ju med bara killar. Det tycker du verkar jättehärligt. Jag har gjort det väldigt mycket, men just den här produktionen som vi håller på med nu, Alla ska bada, då är det ovanligt många tjejer med. Tre som dansar och sjunger. Vi har en tjej på percussion, Vanja Holm i orkestern. Och det är bakom scen och det är på ljus och det är många faktiskt. Men det är väl ändå kul att jobba med grabbar? Ja, men det är lite roligare när det är tjejer också. Det är det faktiskt, för att det blir en annan stämning. En lite mjukare stämning kanske, jag vet inte. Jag måste fråga dig, tror du på astrologi? Ja, när det gynnar mig. Läser du det i veckotidningarna? Ja. Kvällstidningarna kan jag liksom slänga ett öga på, men och jag vill tro om det är positivt, så kan jag väl uttrycka det. Jag har väl inte tagit ställning så fullt och fast. Vad men, är det för stjärntecken? Tvilling. Ja, hur är man då? Jag tror att man är ganska dubbel. Och det stämmer i och för sig då på att stan och det här jobbet plus lugnet på landet och jag behöver både och. Man är bra på att lösa idéer och mycket, ha mycket idéer överhuvudtaget sådär. Är det så? Det kanske det är, jag vet inte. Man pratar mer än man har fog för, har jag också läst någonstans. Man kan vara pratsamma. Vi ska ta hjälp av Heikki Vesa. Välkommen hit. Astrolog, kvinnlig spåman. Ja, just så. Ja. Som vi ska ha med i Leva livet här, varje program. Och du ska spå en av våra gäster. Ja, just. Vad är det för speciell gåva som du har? Ja, gåva och gåva. Jag vet inte om jag har tänkt på det någon gång. Det har bara blivit så. Har du alltid kunnat förutse händelser? Ja, just det. Det var man väldigt hyschat för en gång i tiden. Det är bara så. Men vad är det du själv tror på? Är det någon gud eller någon magi? Eller vad blir det? Ja, det finns ju en kraft runt om oss. Det är ingen tvekan. Jag går ju i kyrkan, men jag prenumererar på den där som jag brukar säga. För jag går så ofta jag kan. Men för den sakens skull så vet jag inte om det är exakt det jag tror på. För jag tror att det är en kraft, ett kraftfält som finns runt omkring oss människor. Det är det där kraftfältet jag vill ta tag i. Mm. Hur fungerar det då? Ja, det är ju det jag jobbar med. Det är hemligt. Det är det som är människorna som bevisar. Ja, jag kan ju inte förklara det själv. Det finns ju ingen möjlighet. Jag tycker man ska förutspå framtiden sådär. Ja, jag gör ju det. Så då måste jag ju tycka det.
Mm. Varför kommer folk till dig sådär? Jag tror att de har ett behov av att få veta. Jag vet inte om de vill alltid ha reda på sanningen precis, men kanske få lite kött på benen om något spännande de hoppas på. Mm. Ja, då får vi Vilka bygga vidare. Vilka typer av människor är det sådär? Är det alla kategorier? Bara? Alla, nej då. Det var nog någonting som man sa förr att det var. Men det är det inte. Hemmafruar, ja, kanske man sitter hemma då med kaffesump och tittar. Och det kan man vara roligt med. Men inget kommer politiker och ja, högt uppsatta massor. Beslutsfattare? Det gör det definitivt, mm. Ja. Mm. Kan du Många säga något? Kommer så där också som vill de inte att man ska kännas vid dem sen efteråt. Och det kan ju vara lite som man undrar, varför det skäms de för den? Eller, ja, de vill väl vara lite diskreta kanske bara. Ja, vad är det de vill veta? Ja, allting. Mest egentligen så är det karriär. Det är ju det som är det viktigaste för människan, tror jag. Det är där du märker, alltså ja, det är där man vill veta. Ja, visst är det. Blir jag framgångsrik? Det är så. Kärleken stod alltid först förr i tiden. Mm. Men det är det inte nu. Nu är det faktiskt karriär, arbete och så spel. Mm, så du är med och styr lite i politikernas... Lite grann, ja, på mitt sätt. Mm. Alla är vi med och styr. Du gör det just nu själv. Mm. Okej. Okay. Mm. Har intresset för astrologi ökat ändå? Jag tror tvärtom att det har minskat. Det är synskheten som ökar. Det mystiska arkivex, mystiken runt omkring oss, ufon, allt sådant ökar. Mm. Astrologin tror jag är lite saga. Mm. Okej, okay, du ska få spå Kerstin Granlund här ikväll. Och det ska bli jättespännande. Vad säger du Kerstin? Ja, verkligen. Tror du att man kan säga om framtiden? Ja, när jag har träffat Heike här så börjar jag ju tro lite. Vad är det du gör nu? Berätta. Nu lägger jag ut en stjärna här för Kerstin och vi ska titta efter nummer 7 i hjärter, Kerstin. Det är där som är ditt utgångstecken hamnar här i min stjärna. Vad sa du? Hjärter 7. Varför då? Det är kvinnans tecken och mannens är hjärter 8:an. Barntecknet är hjärter 6:an. Ja, 7:an lite elegant. Där. Kara är lite knubbig och ungar är små. Det blir en 6:a. Det är så jag har format den här stjärnan en gång i tiden. Ja, vad, och kan får du nu nummer 9 i klöver här i samband med din hjärter 7:a. Då har du lotteri, chanser, vinster på lotterier framför dig. Och det vill man ju gärna ha. Men inte blir några lotterivinster för dig, inte Kerstin. Du kommer ju så långt ifrån det som du någonsin kan där. Inga lotterivinster för dig. Ska vi våga oss på spel överhuvudtaget, då är det egentligen värdepapper som obligationer och aktier som du ska investera i. Det är vad jag tror du kommer få mycket fin framgång och utdelning i. Och dessutom så anser jag att rent affärsmässigt har du en sagolik karriär framför dig. Det talar den här kungen, den här knäkten och den här damen om. De har bildat en stor fin triangel där damen går framåt. Här ligger din tårtbit. Försommaren, sommaren, julhelgen och när du kommer fram till början 99, då applåderar folk. De står upp och tjuter. Så du blir så lycklig som du någonsin kan. Det är ingen tvekan. Ekonomi, ja, det är alltid något problem. För så fort det ramlar in pengar så har du stora räkningar också. Men det går ju. Det går ju. Det kanske blir en hund till. Ja, det blir nog. Det är så det står här, så det är ganska övertygad. Resor, bara res, Kerstin. Vi blir inte av med dig, du kommer tillbaka igen. Du har returbiljett, du ser här ligger ute kungen, det är det stora restecknet. Här är det lilla restecknet, de är bra. Både försommaren och hösten som kommer nu är mycket bra att planera in och resa på. Perfekt läge, så skulle jag vilja kalla det. Mm, vad säger du om det här, Kerstin? Ja, det låter ju bra. Ja, resor gillar du? Ja, jag gillar resor. Mm. Jag har gjort en drömresa till Kenya på ett safari och jag vill gärna återvända neråt Afrika. Så då gör jag väl det på försommaren. Ja, det kommer du säkerligen att göra, det är jag ganska övertygad om. Och dina värdepapper ger ju utdelning så att det är ju underbart bra. Nej, det är fint det där. Ja, eftersom jag inte spelar så gör du ingenting. Det är perfekt. Ja. Ja. Men framgången ska bli ännu större, det låter ju lovande. Ja, det låter jättebra. Hur ska det gå till? De är ju så stora redan. Ja, men det blir mycket bra och det är inte bara Sverige på vår atlas här. Utan det finns ju många nationer och det är det jag tror det kommer att spridas med väldeliga. Och jag tänker Kerstin som är lite blyg och diskret, hon vill inte ha allt där. Men visst kommer det i alla fall. Jag tror att det är det som går tar hem dig. Jättebra. Ja, succén kommer där. Ja, vad fint. Hej, kommer tillbaka nästa vecka. Nu har det blivit dags för Regina Lund och med sig på gitarr har hon Johan Norberg och Eva Axelsson. Varsågod. This is for you. I pray, dear God.
yet his smile could heal all nations. Bitter and sweet, holy and proud, Ray Roy Sebastian Edward Jones. Bitter and sweet, holy and proud, Ray Roy Sebastian Edward Jones. I pray, dear God, I pray one man shall be saved. Spare him more pain, I beg you. His heart has been torn in pieces, yet his smile could heal all heartache. Bitter and sweet, Jones, this is for you, all this for you, Ray Roy Sebastian Edward Jones. If I could, I would give you the whole world. If I could, I would give you all my love. Bitter and sweet, holy and proud, Ray Roy Sebastian Edward Jones. All I can say, you're making me smile. It's Ray Roy Sebastian Edward Jones. This is for you, all this for you. Kollega, Thomas Hedengran, välkommen hit. Tack så mycket. Du är med i Galenskaparnas uppsättning Alla ska bada nu. Mm. Du är inte så jättekänd. Nej. Fast då var du med i serien Anna Holt. Mm. Du var med i Jägarna och du har varit med nu senaste filmen Hamilton. Mm. Det är riktigt. Mm. Det är så, du har ju sökt till scenskolan 6 gånger. Utan att komma in. Ja. Och ändå blev du skådis. Hur gick det till? Ja, jag sökte och sökte, men till slut så gav jag upp. Jag tyckte att det kändes för ont att hålla på och söka för mig. Så då tänkte jag lägga av. Men sen dess har jag jobbat med det. Så. Vad var det ändå som inspirerade att fortsätta? Jag, det är väl något driv, inre driv som man har som, till yrket. Mm. Som sådant. Jag tycker det är... Mm. Du ersätter nu Peter Rangmar i Galenskaparna. Ja, för den här, uppsättningen. Precis. Ja, precis. Hur är det att komma in i det här gänget? Ja, det är svårt. De har ju varit elaka nästan hela tiden mot... Nej, men det har varit jätte... Jag förstår det. Nej, men det var man ju naturligtvis orolig för. Att dels att komma in i ett sammansvetsat tajt gäng sådär liksom. Och sen har de ju så pass mycket mer erfarenhet än vad jag har. Höga förväntningar på dig. Hur har det gått? Det har gått bra. Det har gått jättebra. När jag tackar ja så har jag ännu mer förväntningar på mig själv tror jag än vad andra har faktiskt. Mm. Men det har ju gått jättebra. De har tagit
De har tagit så väl hand om mig. Vad fint. Ja. Ja, men de är ju lite äldre än vad du är. Ja. Trot eller ej. Ja. Ja. Men har ni samma typ av humor ändå så här, känner du? Ja. Är de roliga? Om de är roliga? Mm. Ja. Är du rolig? Nej. Nej. Nej, men de är roliga. Mm. Och du är förmodligen rolig också. Kerstin, vad är det bästa med Thomas? Jo, Thomas är väldigt, en väldigt behaglig människa. Han smälter lätt in i gänget. Ja. Han kan väldigt mycket. Ja. Och i den här föreställningen, alla ska bada. Så jag är han bada, ja. Bäst i gänget på att hoppa i poolen. Han, det är fantastiska hopp. Det måste vara på grund av att han är vattenman, eller? Ja, det är klart. Ja. Och så är han väldigt bra på att agera. Dialekter. Mm-hmm. Mm. Är det din starka sida? Nej, bada. Bada är min starka sida. Bada och prata skånska samtidigt, går det? Skånska är inte så där bra. Vilken är den bästa då? Jag vet inte. Jag tycker det är roligt med dialekt. Jag är inte så bra på det, men jag tycker det är kul. Ja, men får vi höra något då? Ta Olle då. Olof. Olle. Vilket påhopp så här. Ja. Okej. Okay. God middag. Ursäkta att jag tränger mig på så här, men jag fick lov att komma, sa Kerstin när jag ringde ut och frågade om jag fick komma. Ja. Det är bara liksom, det är en parodi på dialekt i stort sett. Ja, men det är bra. Ja, tack. Men en dag satt han i logen och pratade Trollhättedialekt, och det är inte så lätt att snappa upp exakt hur det låter, men det hade du också. Ja, man blir väl som de man umgås med. Man blir som man umgås, ja. Mm. Thomas, har du något djur? Husdjur? Gillar du djur? Jag älskar djur. Jag är uppväxt på bondgård uppe i Härjedalen. Så jag har haft en ko som husdjur, eller inte som husdjur men som mitt djur, som jag var med när hon föddes. Hon heter till. Rosa eller? Nej, hon heter Sofie. Mm. Sofie. Förstår precis. Nej, vi kan prata mer om det sen tycker jag. Sen hade jag en häst också, en fjording som heter Andy efter en av medlemmarna i The Sweet. Okej. Okay. Kerstin, du bara har hon, du vet redan. Mm. Men varför har man sällskapsdjur egentligen? Det har vi funderat på. En viktig uppgift våra husdjur har är att framhäva de sidor av vår personlighet som vi inte tycker kommer till sin rätt på annat sätt. Är du hund eller kattmänniska? Visst känner man på sig att det rätta svaret är katt och inte hund. Fast hundens väsen, mänskligt sett, är mer praktiskt än kattens. Att vi lånar av dem är väl okej, men att försöka applicera vår värld på deras är djupt orättvist. En hund tar inte hissen. Den undrar nog bara på sitt sätt varför ena väggen alltid trillar ner i golvet i vissa rum. Det bästa vi kan göra är alltså att leta på dem vars sällskap passar oss bäst. Kerstin, tror du det är så här vi upplever? Hunden upplever oss människor? Ja, jag tror att hunden upplever oss som någon i flocken. Det är flockdjur och förhoppningsvis är vi ledaren då, så att vi bestämmer över hunden. Men ja, inte fattar en hund att den tar hissen och vad som händer. Det gör den ju inte, det kan jag inte tänka mig. Väggen rör sig. Mm. Okej. Okay. Regina, gillar du djur? Ja, det gör jag. Jag har precis för inte så väldigt länge sedan blivit plåtad med en pytonorm som heter Bengan. Och jag har hela mitt liv varit livrädd för ormar i alla former, stora små. Och den här var enorm, Bengan. Mm, mm. Och jag frågar skötaren eller hussen eller vad man ska kalla det. Frågar jag, han är en sån här fotoorm, han är inte så farlig. Han är livsfarlig, säger jag bara så här stenhårt. Det är en livsfarlig orm och jag är jätterädd och har aldrig träffat en orm i hela mitt liv. Så jag börjar liksom bakifrån svansen och går via de två penisarna och anus upp genom den här stora liksom, och så fram till huvudet och känner Bengan. Liksom. Och sen virar sig Bengan runt mig och jag utsöndrade ju enormt mycket adrenalin och det känner ju sådana här ormar. Så han blev ju lite nervös också och började klämma åt sådär. De kramar ihjäl sina offer. Mm.
Och han började klämma där. Det var väldigt skön massage. Och jag var livrädd och sen tänkte jag, nej, nej, lugn. Ungefär efter 2 timmar så hade jag kommit liksom ner. Och började klämma tillbaks sådär. Alltså, du klämde tillbaks. Och då blev han jättelugn. Och sen blev jag kär. I bängan. Så nu är ormskräcken väck. Nu är den borta. Så när jag ser ormar på tv, när jag såg den där ormen med luvan på, det är min kompis. Ja, tjena bängan. Ja. Okej. Okay. Så jag, i framtiden gärna, jag har inga husdjur, men gärna en orm i framtiden. Okej. Okay. Mm. Dina låtar som du sjunger nu handlar mycket om relationer till olika människor. Din pojkvän, till mormor och andra. Är det viktigt, tycker du, för lyssnarna att få veta och höra om relationer? Jag vet inte, när jag gör låtar så tänker jag liksom inte på att det här är viktigt för människor att få höra om relationer, utan jag är väl centrallyrisk, som det heter. Jag skriver utifrån vad mitt hjärta känner, och det blir ju om de som står en nära automatiskt. Det är inte så att, men jag tror att vårt behov av tröst är obotligt och allt det där, så att visst fyller det sin funktion. Och jag är väl så infantil att jag inbillar mig att jag, om jag berättar någonting väldigt personligt om mig själv, så gäller det andra också. Det är en förhoppning att människor ska ta det till sig. Men jag gör inte musik eller låtar för att det ska vara nyttigt på något sätt. Utan förhoppningsvis njutbart. Hur tröstar du dig själv? Jag sitter på min platta. Nej, jag vet inte. Hur jag tröstar mig själv. Ja, en bra fråga. Jag tror musik är bra tröst för mig. Innan jag kom hit så lyssnade jag på Simon & Garfunkels samling och sådär. Det var, inte för att jag var ledsen, men det är lite balsam för själen, ja, kanske. Ja, det är det. Mm. Det är livet. Ja, varför sjunger du på engelska? Dels kanske, det följs ju så. Rent sådär personligt varför jag väljer det språket, så har det att göra med att jag sedan unga år har vuxit upp med människor, engelsktalande människor omkring mig, och jag har släktingar och jag kände att jag ville kommunicera med dem också. Sen är det ju rent en häftig känsla att veta att någon i Australien kan förstå vad jag säger. Om ingen förstår mig här hemma så finns det någon på andra sidan jordklotet som kan fatta vad jag snackar om. Mm. Så det är ju, men det är inget, det är bara följelsen naturligt. Det började med en text som, en låt som heter Pure, som ni kommer för i slutet av programmet, som jag och Johan skrev tillsammans. Så det var en text som jag hade från Moder Svea, ett äkta svenskt självmord, som jag gjorde både på svenska och engelska. Och då, eftersom den var på engelska, så följde det sig naturligt att sen fortsätta på engelska. Så att det är slump kanske, jag vet inte. Mm. Okej. Okay. Rina, tycker du att män är roligare än kvinnor? Kanske lite mer skrattretande, det är de nog. Vi måste ju reda ut det här. Alltså. Jag tror att det är mycket, mycket svårare för kvinnor att vara roliga. Nu ska man sitta och vara sån här tyckare, och det hatar jag. Men jag kan ge mig på ett försök, eftersom det det jag ska prata om, så känner jag att eftersom vi kvinnor måste hålla upp, upprätthålla ett face, och vi liksom förväntas nu här, vi har mycket mer smink än vad Thomas har till exempel. Nej, men vi förväntas, lite mer. Nej, men vi förväntas ha liksom ett ansikte och en liksom fasad som är fantastisk, samtidigt som liksom vi ska göra alla andra prylar. Och komik tycker jag handlar väldigt mycket om att tappa masken. Så jag tror att det är svårare för kvinnor att tappa masken, eftersom de hela tiden måste liksom hålla den på plats. Så att jag tror att vi har en mycket större kamp och utkämpa vad det gäller att liksom ta oss fram inom komiken. Jag tror att vi blir lätt så här självbespeglande. Jag tror att för att vara en bra komiker, tror man måste lämna sig själv i fred och vara helt uppe i liksom de här sakerna man gör. Vad säger du om det här, Kerstin? Mm. Vad är det svåraste, tror du? Vad måste man kunna för att vara komiker som tjej? Jag tror man behöver få lite självdistans. Någonting som kommer med åren lite grann. En attityd till sig själv som är full av distans, och att man kan betrakta sina misstag på något vis, bjussa på dem. Det hjälper mig i alla fall. Och sen det här med att tappa masken, det är ju grundläggande. Så är det ju verkligen. Vi sminkar oss och vi står i, och så ska vi försöka vara roliga i alla fall. Och sen tror jag mycket på detta med tradition. Att
Kvinnor har inte lika många förebilder vad det gäller komiker. Och det kanske blir French bättre än Saunders år. French and Saunders har ju kommit nu. De tycker jag är helt fantastiska. Ja. Har du tittat på Nej. Dem? De hyr deras videos, för det är fantastisk kvinnlig komik. Mm. De vågar verkligen tappa masken och gör det på ett... För oftast när man ser kvinnliga clowner utomlands eller i Sverige också för den delen, så spelar de ofta på männens villkor. Mm. De använder sig av manliga skämt istället för att spela på sin kvinnlighet och göra... Kvinnoskämt? Ja, med skämten. Vad nu det är. Mm. Men det gäller att vi hittar vår, liksom, vår humor. Mm. Det tror jag, det behöver inte utesluta männen. Det kanske måste börja lite töntigt med att man skämtar om män till exempel, eftersom det, man slår ju lite ur underläge. Det är ju på något sätt... Vad säger du om det, Thomas, då? Är kvinnor roliga? Ja. Skämtar vi på ett speciellt? Har ju två här, roliga. Jag tycker det är otroligt. Men det är som att säga, alltså, jag tror att det är viktigt att man har distans till sig själv och till livet och till många saker överhuvudtaget. Men problemen med komik är väl det att om man ska spela rolig så blir det inte roligt, utan man måste vara rolig. Mm. Och det är väl det med att tappa masken som ligger i det. Ja. Det som känner sig rolig när man är inne och försöker vara rolig, annars så blir det sällan bra. Jag tycker Gösta Ekman har sagt en bra grej, och det är att han märkte att han var rolig när folk började skratta åt honom. Och det tror jag också är en sån här grej, att man är rolig när man är ganska omedveten om det. Sen måste jag säga en grej till, och det är att killar, jag tror att killar har försprång på ett sätt med humor. Hur då? Därför att ni vill ju liksom, det är därför det är väldigt få tjejer i manliga humorgrupper. Om ni tittar på de komikergrupper som finns så är de ju... Det märkte jag till exempel när jag gjorde Laila Klang. Det var ju liksom inte många som vågade ha med mig som tjej i sitt killgäng av humor. Eller vågade, jag vet inte. Men det handlar väl om liksom att killar skämtar för att få tjejer. Om man då har med en tjej i gruppen, då är det ju inget kul. Om hon är roligare än snubben som försöker impa på tjejen, då har han ju totalt misslyckats. Jag tror att det kan vara en sån grej. Jag säger något jätteviktigt. Jo, men det är så tycker jag. Om man tittar på barn som växer upp, så är det ju oftast killarna som gör sig lite kul och tjejerna som skrattar åt dem. Att från början så tränar vi oss lite grann i att killarna roar och tjejerna tränas i att bli roade. Mm. Och så de rollerna, de hänger överlevnad kvar. Överlevnad liksom. Ja. Killarna måste fånga oss. Men håller oss inte nu. Det på att ändras nu då? Men hörni, nu ska vi faktiskt göra något helt annat i programmet, nämligen som är jätteroligt. Som vi måste göra helt plötsligt så här mitt i snacket. Är du alldeles säker på att det är roligt? Ja, men det är fortfarande lika roligt. Ja, det hoppas jag verkligen. Ja. Vi ska ha en liten sån här framtidsfråga som vi har i vårt program. Mm. Ni ska få hitta era sån trevliga skyltar som ni har bredvid er. Mm. Eftersom det är nästan skyltkrav i tv nu för tiden, så tycker jag att vi ska ha de här fina skyltarna. Och så ska ni få en fråga av mig som lyder så här. Blir årets kommande Robinson lika känd som Martin Melin, tror ni? Kerstin? Vad säger du? Varför tror du inte? Avvek jag, ja. Jag tror det var väldigt mycket nyhetens behag. Men å andra sidan är jag ju väldigt medveten om medias genomslagskraft och att det var kul att följa. Jag såg väldigt lite av detta själv, så därför förstår jag inte riktigt hur känd den Robinson blev. Men jag har ju läst mycket, jag ser honom på tidningen. Men jag tror inte det, nej. Det kanske är en förhoppning. Ja, det får vi hoppas kanske. Thomas, vad säger du? Nej, jag tror att det kommer att bli lika känt den här gången. Mm. Folk gillar att se den. Vad säger du, Regina? Jag säger någon sån här liksom, men jag sa ja först, jag måste hålla mig till det. Okay. Men det beror på liksom hur det svänger. Vem det blir också kanske? Vem det blir. Jag tror att det handlar om personlighet, om liksom, tidningarna får någon att mumsa på. Mm. Och det får de tala om det. Nästa fråga. Har kåldormar och blodpudding spelat ut sin roll i det svenska köket? Nähä. Kerstin? Nej, samtliga. Nej. Jag tror det kommer tillbaka det här med husmanskost. Mer husmanskost åt folket, okej. Okay. Kåldolmar och kalsipper, det var en 70-tals låt. Ja, eller sån här barnplatta med Nationalteatern. Jättebra. Mm. Det är världens bästa barnplatta. Okej. Okay. Tredje frågan. Blir silikonbröst ett måste för framtidens kvinnor? Nej. Vad skönt att se. Så, och lilla gumman, vad vill du ha i konfirmationspresent då? Jag vill ha ett par större bröst. Mm. Det är så det kommer bli. Jo, min son frågade mig igår när jag skulle fettsuga rumpan. Ja, så är det med det. Han frågade inte det om han fick större bröst då. Det hade varit, det tror jag däremot kanske blir en hit. Det blir en så här androgyn ras. Där liksom killarna vill återerövra silikonet i tuttarna. Mm. Är det? Möjligt. Men nu ska ni få se på den här.
Oh. Ja, visst är det fin. Vet du vad det här är? Barba-familjen. Min barndom. Ja, barndom. Ja. Det här är min barndom också. Fast ja. Det är inte just kanske att jag var en Barba-figur. Utan det här var nämligen så att jag är uppväxt, kan man säga, i ett hobbyrum. Hobbylim, pingisbord, tusenbitars pussel och allt det här liksom. Mamma håller på att hobba och greja hela tack tiden. Tack så var Barba fin. Ja, är någon av er som har en hobby? Är det någon som sitter och stickar eller något? Gör du det, Thomas? Stickar? Ja. Nej. Du har inte gjort den där tröjan? Nej. Okej. Okay. Nej, men det här är så här. Ja, jo, den här tröjan har jag gjort. Jag brukar ju sitta och knyppra ibland när jag kommer hem från teatern och har lite svårt att somna och så. Då... Det är ju så att det är ju... Makramé är väldigt bra också. Väldigt många har roliga och annorlunda hobbies i det här landet. Och ja, nu ska ni träffa en man som har en hobby som kanske är lite annorlunda. Men är nog som folk är mest. Hur kommer det sig att du är så fascinerad av Per Dahlborn? Jag kan inte svara på. Det vet man inte. Ja, men det är bara kärlek vid första ögonkastet, eller vad man säger. Va? En del gillar bilar på en gång. Va? Andra gillar skidåkning eller fallskärmshoppning eller jag vet inte. När jag såg Per Dahlborn tyckte jag bara det var väldigt vacker. Vacker grej, häftig grej. Och... Kan du beskriva känslan när man åker i en riktigt nej, bra bana? Det kan jag inte. Det går inte. Det, man svevar alltså och flyger och man mår jättebra av det. Hur mår man efteråt då? Man vill ha mera. Det här kommer bli årets grej. En kanonattraktion, va? Helt klart. Men räknas det här verkligen som en berg-dalbana? Jo, principen är ju samma sak. Att det är gravitationskraften som tas över efter att vagnen dragits upp, va? Och släpps ner. Och en berg-dalbana drivs av gravitation, va? Längtar du efter att åksäsongen ska börja? Ja, något. Jag har aldrig längtat så mycket till Gröna Lund som nu det här året. Kerstin, gillar åka berg- och dalbana? Ja, någorlunda. Uppskjutet liknande detta som finns på Liseberg, det har jag aldrig åkt. Men bergbana, jo, det är ganska kul. Bergbana låter lite mesigt. Men ja, det är en man, är ju vd på Liseberg. Du får du åka gratis så mycket du vill. Ja. Och jag åker väldigt lite. Thomas, hur kul är det med nöjesfält egentligen? Jävligt roligt. Tycker du det fortfarande? Ja, jag tycker det är jätteroligt. Framförallt om man går ut ett gäng. Och så åker man allt som finns och vilket åka. Vilket är roligast att åka då? Jag provade ju det där uppskjutet på Liseberg, det tyckte jag var härligt. För då rakt upp i luften och sen är det en, två sekunder där man bara alldeles still. Och sen bara... Det är sånt där tycker jag om. Mm. När man skrämmer upp sig själv lite grann. Regina, ska du förlova dig i Paris-hjulet? Nej, men jag tog ju av den här för jag trodde jag skulle gå upp. Jag håller så här. Vad sa du? Är det romantiskt med Paris-hjulet? Nej, usch, jag blir illamående. Jag tycker man är alldeles för länge uppe där. Jag tycker det är fruktansvärt oromantiskt. Då tycker jag det är roligare med de där som går så här fort. Så man måste kasta sig i fannen på någon. Åh, hjälp, håll i mig. Det går så fort. Det är roligare. Det är romantiskt. Ja, det är romantiskt.
Snart ska ni få höra Regina sjunga igen. Innan dess så ska Kerstin Granlund och jag fixa kvällens nattmacka. Okej. Ja, då ska vi se här. Vi ska göra någon italiensk liten nattmacka. Ja. Är du bra på att laga mat? För det är inte nej, jag. Nej, men jag äter gärna. Det här är ciabatta. Ja. Och vi ska se, det är mycket italiensk som ska vara i här. Salami och lök och vitlök och olja och grejer här. Det här ska vara inne i brödet, tror jag. Jag tror vi börjar med att dela brödet här, tror jag. Vi delar brödet. Mm. Det var väldigt smart. Äter du mycket sådär när du kommer hem från teatern och sådär? Är du hungrig då? Jag är sugen då, för det har jag inte ätit på länge. Men det blir oftast en hård macka sådär på stående fot framför kylskåpet. Och sen kastar det i säng? Ja, nej, sen ska man läsa lite. Oh! Den ska sitta ihop i ryggen, om man säger ja, så. Ja, precis. Den ska sitta ihop så här. Och sen ska man nog hälla i den här oljan som innehåller oregano och vitlök. Jag tror du får hälla på lite där också. Så ska rinna det någonstans. Det är så mycket så hål här i sig. Ja, precis. Rinner ner. Och sen så ska vi ha lite sallad i det där. Så, vad säger du om det här italienska? Är du inte lite trött på de här italienska tränarna med mozzarella och basilika? Det är jag inte, nej. Jag tycker det är jättegott. Du tycker det? Vi får ta lite sallad här också. Ja. Nu ska det vara sallad här och så ska det vara lite sån här salami. Det här blir inte så tjusigt, jag är inte så bra på det här. Då har du kommit i gott sällskap. Vi försöker fixa den här nattmackan nu medan Regina sjunger sin sista låt. I'm holding my breath so that nobody will see that I bleed while I breathe. I bleed, and all I ever want was to stand the sun looking over the blue ocean. Letting the wind play in my hair, and my blue dress was supposed to be so thin that I felt free. Free to fly wherever I wanted to. No fear, no blood, no pain. Men först så ska vi ta några samlingar när du läser om språk. Men på bästa många sätt. Vi vill att du har här. Men ska ta in värdet av att göra en bara långt kring och inte hör bara det bra. Vi ses säkert. Förstår inte, Jota. Osagligt gör de ut. Nej.
också i 14 dagar titel och limo. Och ta 15 dagar så är den inte vår. Ja, men det är vår. Då fick jag inte det som tillbörde mitt in. Jag har på någon. Jag behöver en bokhand. En principsak över mig. Grejer av mig. Varsågod. Men det är jag skänker det till er. Varsågod. Jag trodde verkligen ni var fin och nobbigande. Mm-hmm. Förra året så lånade ni vårt tröstmärk. Min... Förlåt. Det är gröt som är upptåttan för. Det är gott. Jag kan bjuda dig på det. Ja, jo. Jättegärna. Man är mätt i två dagar efter honom. Ja, men det måste ju vara jättebra. Ja. Men kolbulle har du väl ätit i alla fall? Förlåt? Kolbulle. Nej, jag har aldrig talat om. Det är som kolbulle. Nej, det är som en tjockare form av pannkaka. Okej. Okay. Kolig. Fläsk. Fläskpannkaka? Ja. Ja, det är gott. Fast en tjockare variant. Det här var väldigt gott. Ja, men smaska på ni här. Smaka. Ja, visst. Det var allt för kväll. Nästa vecka så kommer Ulf Elving hit. Han finns i verkligheten, trot eller ej. Och så kommer faktiskt en snygg blondin hit också. Nämligen artisten Stefan Andersson. Han som sjunger här välkommen då, vet när. Mm. Och så kommer Heike tillbaka och spår Ulf Elving. Det blir jättespännande. Men först så ska vi ta några visdomsord ur min favoritbok, nämligen Nalle Pusla instruktionsbok, hur man ska leva livet på bästa möjliga sätt. Och kvällens klocka lyder ungefär så här. Underskatta inte värdet av att göra ingenting. Bara sträva omkring hela och lyssna på allt man inte hör och bara hör idag. Vi ses snart. Hej då.